Hej och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Hoppas allting är superbra just dig där hemma. Med mig så är det bara bra idag. Det börjar närma sig julafton och jag vet att julruschen snart är igång, om den inte redan är igång. Jag har redan börjat köpa julklappar, kanske har du också redan börjat köpa julklappar. Men jag vet också att det är väldigt svårt att köpa julklappar och komma på bra idéer. Så därför så har jag hjälpt dig lite. Jag har suttit i flera dagar nu och kommit på 50 stycken julklappstips som jag faktiskt tycker är väldigt bra. Så de ska jag helt enkelt bjussa på idag. Så här i skålen så har jag samlat 50 stycken olika lappar med alltså 50 stycken olika julklappstips. Så jag kommer att dra en och en av lapparna och sen så kommer vi att diskutera dem tillsammans och hur jag har tänkt. Men innan vi drar igång dagens video så får du inte glömma att gå ner och trycka i prenumerera-knappen för att stötta oss här på kanalen. Nu är nästa mål upp till 500 prenumeranter. Kommer vi att klara detta innan årets slut? Jag hoppas verkligen det. Så gå ner och trycka i prenumerera-knappen för att jag kommer bombardera med nya videos och nya, alltså massa olika tips och tricks och det ena med det andra nu under 1 till 24 december. Så det vill du inte missa, så som sagt gå ner och trycka i prenumerera-knappen så kör vi igång dagens video. Min hals är lite kaos idag så att, ja, jag hoppas att ni hör vad jag säger i alla fall. Men vi tar och drar första lappen. Och på första lappen så står det rumspray. Och det här är ju, alltså jag har ju blivit typ kär i det här på senare tiden. Det finns ju inget bättre än att komma hem och det luktar så gott hemma. Och ett rumspray så kan du ju spraya på, ja men typ all textil och så vidare hemma, typ gardinerna. Perfekt. Soffan, varför inte? Påslakan, örngott, ja typ överallt. För att liksom sprida en god doft i hela lägenheten. Så ett sjukt bra tips. Och nästa tips är en vikbar badbalja. Alltså det här hade jag verkligen behövt. Det här är ju någonting som, alltså alla har ju tyvärr inte badkar hemma. Vi har inte badkar hemma. De flesta som bor i lägenhet har nog inte badkar hemma. Och nu när det börjar bli lite kallt ut och så vidare, alltså fatta hur mysigt att bara krypa ner i en varm badbalja. Alltså snälla någon. Och nästa tips är faktiskt sjukt smart. Jag har ju sökt och sökt och sökt efter tips och verkligen försökt komma fram till, ja men saker jag själv hade velat ha eller saker jag hade kunnat tänka mig att ge bort och inte liksom bara helt random saker. Och jag hittade någonting som heter smakbox. Det är någonting man kan prenumerera på och där kan man ge bort helt enkelt en årsprenumeration av smakbox. Där man får lite nya smaker och tester helt enkelt skickade till sig varje månad. Alltså hur smidigt? För jag tror att många där ute är som jag, man tar liksom och kör på sitt safe card. Man vågar inte alltid chansa och med smakboxen så kan du helt enkelt hitta nya favoriter. Alltså hur smart? Och nästa tips är en årskalender med doftljus. Som ni ser på bilden, det är som en slags bricka där du tänder helt enkelt ett ljus i månaden. Alltså så himla mysigt. Kanske inte är lika mysigt att tända där i juni, juli, augusti när det är så himla varmt redan som det är. Men de andra månaderna, alltså snälla någon, bara liksom en fin inredningsdetalj och sen att ha liksom ett specifikt ljus med en specifik doft att tända varje månad. Och på tal om doftljus så har vi nästa tips här. Det är ju just att man köper något gott doftljus. För vem älskar inte ett gott doftljus helt enkelt? Det är den perfekta julklappen att ge iväg då det kan kosta alltifrån 10 kronor till ja, flera hundralappar egentligen. Så antingen så kan man köpa det som en huvudsak eller så kan man köpa det som en liten extra grej bara för typ utfyllnad eller vad man ska säga. Och nästa tips har vi en kombinerad chips- och dipskål som ni ser här. Alltså den här tyckte jag var så häftig att man slipper ha chipsen där borta så har man dippen där och så vidare. Eller man skulle vilja typ sätta chipsskålen i knät. Så blir det så här, var ska sätta dippen någonstans liksom. Så då är det här den perfekta lösningen. Allt i ett. Ja, en julklapp man kan ge till typ vem som helst. För vem tycker inte om chips tänker jag. Och nästa tips är en personlig tavla. Tycker jag är väldigt fint. Det finns ju väldigt många ställen man kan beställa det på. Så antingen så att det ser ut som ett helt vanligt foto. Eller som att det ser ut som någon har liksom målat eller skissat eller sådär. Då kan man ju beställa till exempel på personens husdjur. Eller barnen. Eller om det är familjemedlem så kanske man kan beställa på om man har någon bild på hela familjen. Kan ju vara väldigt trevligt. Så det tror jag också är en julklapp som hade uppskattats väldigt mycket. Eftersom att den är så himla personlig. Och jag tycker ju om just personliga julklappar. Eller när liksom julklappen faktiskt har en mening. Vi kör nästa tips. Nästa tips är en keyfinder.
Och det här är ju sjukt smidigt för de som är lite glömska eller ofta tappar bort saker och så vidare. Jag hade behövt ha en keyfinder på nycklarna, typ någon slags finder på mobilen, plånboken, ja, alltså överallt. För att jag är en sån person som tappar bort saker ganska ofta. När jag var på Ullared häromdagen så, alltså jag vet inte hur många gånger jag tappade bort min mobil och min plånbok. Så tur väl var så hade jag dem ofta väldigt nära mig, men alltså ja, det hade varit väldigt smidigt att ha typ en keyfinder eller liknande. Och nästa tips är en helt vanlig hederlig spikmatta. Jag vet inte vad jag mer ska säga, ni vet vad en spikmatta är, ni vet nog vad den gör för någonting. Men det är ju väldigt bra för kroppen, kan vara avslappnande och så vidare. Så kanske till någon som behöver stressa ner lite grann, som bara kan ta och chilla lite på en spikmatta och ja, göra något gott för kroppen helt enkelt. Och nästa tips är en massagepistol. Skitsmidigt att köpa till någon som tränar mycket till exempel, som de kan använda efter gymmet och massera musklerna och så vidare. Vad håller du på med, lilla skiten? Ska vi se hit till kameran? Ja, Maisie är med som vanligt. Hon håller på att busa i bakgrunden så att nu får hon sitta här. Nej, men en massagepistol är ju verkligen den perfekta julklappen nu 2021, eftersom att det har blivit så himla populärt. Så jag tror att oavsett vem som får den så kommer de bli extremt nöjda. Och nästa tips är att överraska med en kryssning. Kanske till mamma, kanske till syrran, kanske till pojkvännen, flickvännen. Överraska med en kryssning för två, boka in lite god mat, någon mysig hytt eller fin hytt eller liknande. Boka in så ni kanske kan gå på spa på kryssningen och bara ha liksom en gemensam dag tillsammans. Det tror jag hade varit väldigt uppskattat faktiskt. Och någonting som jag kanske hade behövt för tillfället, en aktiveringsleksak till hunden. Skitsmart att köpa till någon som har till exempel en valp eller en hund med väldigt mycket energi. För att, ja, de tar väldigt mycket tid och när de vill busa och så vidare så är det väldigt smidigt att kunna, ja men till exempel, gömma lite godis och så vidare i den så att de får underhålla sig själva en liten stund. Det hade jag behövt väldigt mycket nu när jag sitter och spelar in den här videon. För nu är hon verkligen på bushumör och jag känner väl att jag inte riktigt har tid att sitta och leka med henne just nu. Så det hade varit supersmidigt att ha en aktiveringsleksak här i bakgrunden som hon hade kunnat leka med. Och nästa tips, alltså det här är ju någonting som alla måste ha där hemma. En värmefilt, alltså snälla någon, min värmefilt är så väl använd. Jag har haft min värmefilt, jag vet inte hur många år nu, men alltså jag använder den varenda vinter, typ varje dag. Så att den ligger i soffan, är redo för mig. Så fort jag ska gå och sätta mig och kolla på tv eller liknande, sätter jag alltid i den i kontakten, startar den och så kan man sitta där och bara ha det allmänt mysigt. Så himla gosigt. Så värmefilt är ett supertips och någonting som jag tycker att faktiskt alla borde ha hemma. Så känner du någon som inte har det, perfekta julklappen ju. Och nästa tips är en handavgjutning. Kanske låter lite lustigt, men jag kan lägga in lite tips på vad jag menar här nedan. Som ni ser så kan man ju göra så otroligt mycket fina saker. Till exempel om man ger det här till sin sambo så kan man ju göra när man har sina händer tillsammans och sen sätta som en fin skulptur. Eller så kan man göra det tillsammans med sitt barn för att förevriga det som ett minne eller liknande. Det är ju bara fantasin som sätter stopp egentligen. Man kan säkert göra det som, ni vet, man brukar liksom göra en skulptur typ av sitt barns fot. Så det skulle man säkert också kunna använda det till. Som sagt, det är bara fantasin som sätter stopp. Så det här är ju också en superjulklapp verkligen. Och jag har velat göra det här så himla länge när Daniel och jag sitter liksom så här så att man kan ha det som en fin skulptur. Men jag har aldrig gjort det, så det är supersmidigt att kunna köpa det till någon annan. För det kanske är en sån sak som man inte riktigt tänker på att unna sig själv. Och på tala om att unna sig själv så kan man ju ge presentkort på en spadag eller ett spapaket. Antingen till bara den personen just, eller kanske att ni går tillsammans och spar. Beroende lite på vem du ger just paketet till. Alltså jag ber så mycket om ursäkt för min hals. Det känns som att jag är i målbrottet. Hoppas inte att det låter alldeles för tydligt in i kameran. Alltså herregud. Och ytterligare en sak som alla måste ha hemma. En supermysig morgonrock. Alltså snälla någon. Det här är ju någonting som jag bor i på morgonen.
hur mysigt nu när det börjar bli lite kallare ute. Man stiger upp ifrån sängen och bara, nej snälla, man vill typ bara ta med sig täcket liksom. Nej, då går du och tar på dig din morgonrock och bara liksom gosa in dig i den istället. Så blir det typ som en filt som du kan gå runt med, alltså hur smidigt. Så ja, en morgonrock är ju också någonting som alla borde ha hemma. Sen finns det ju superfina morgonrockar med typ namn och så vidare på. Så vill man ge något lite finare kan man ju ge en sån. Annars en helt vanlig typ vit eller ja, vilken färg som helst egentligen på en morgonrock är ju så himla fint att ge bort. Och så himla mysigt att få. Sen när jag letade lite bland julklappstips så hittade jag faktiskt en sak som jag inte visste fanns. Det är ett duschmunstycke med aromaterapi. Så det är liksom som, vad ska man säga, små doftkulor typ i själva duschmunstycket. Som gör så att det luktar så himla gott när du duschar. Som sagt, jag hade ingen aning om att detta fanns överhuvudtaget innan. Jag vet inte till 110% hur det funkar. Men det ska liksom avge någon god doft när man duschar helt enkelt. Så ja, ett tips om man inte vet vad man ska köpa. Och sällskapsspel, alltså snälla någon, man kan väl inte ha för många sällskapsspel hemma. Så himla bra att ha hemma när man bjuder över familjen, bjuder över vänner, sitter hemma och har tråkigt en kväll eller vad som helst. Och då har jag hittat ett sällskapsspel som heter Vad du borde ha lärt dig i skolan. Jag vet inte riktigt vad det är för frågor i, men jag läste några tips och jag tyckte att det verkade så himla kul. Jag har tyvärr inte detta hemma, men jag har många andra sällskapsspel och jag älskar sällskapsspel. Jag tycker det är så himla roligt. Så det är också något som är supersmidigt att ge bort i julklapp och kanske kan ni till och med spela det på kvällen sen ju. Hur smidigt? Alltså vi har så många kvar, det här kommer bli en så lång video. Vi kör vidare helt enkelt. Nästa tips är en helt vanlig ostbricka. För vem älskar inte ost? Och tycker man inte om ost, självklart kanske man inte ska ge den personen en ostbricka. Men annars så kan man ju ge en fin liten ostbricka med olika sådana här redskap till. Kanske köpa till några ostar, stå in i samma paket. Ja. Och upplevelse, hörni. Det här är ju en perfekt ljudklapp till den personen som har alla saker redan. Som kanske själv inte unnar sig såna här saker. Så man kan ju ge upplevelser på till exempel en bio. Att personen får åka en grym sportbil. Kanske på en skönhetsbehandling om personen tycker om sånt. Eller varför inte att ni ska ut och testa på en höghöjdsbana tillsammans. Hur kul! Så det finns ju verkligen så himla många olika upplevelser att välja mellan. Det här var bara några tips. Så det är också en supersmidig sak att ge som julklapp. Och nästa sak hörni, en vattenfylld viktsäck. Det är en sån som jag lägger ner här nedan. Och den kan du ju, alltså det som är så himla smidigt med den är att du kan fylla den med hur mycket vatten du vill i princip. Och därav anpassa vikten efter hur mycket du känner att du klarar av. Också supersmidig att kunna förvara. Du tar bara häller ut vattnet och så kan man ju bara vika ihop den. Ta ingen plats alls i princip. Och just det där att man faktiskt kan reglera vikten själv var lite det som jag i alla fall fastnade för. Sen såg jag i somras att de var superpoppis. So why not? Och en sak som kanske inte är superkul att ge, men som kan vara väldigt bra att faktiskt ha sen i efterhand. Det är en termosmatlåda. Det är ju en matlåda som faktiskt håller värmen. Eller om du vill ha maten kall, ta med någon sallad. Och det är varmt ute så håller den kylen också. Så det håller liksom maten, ja, varm eller kall i princip. Så som sagt, kanske inte superrolig julklapp att ge iväg. Men någonting som jag tror att personen faktiskt kommer att uppskatta väldigt mycket i efterhand. Och nästa tips har vi en massagematta. Den här hittade jag också när jag googlade runt på julklappstips. Ingenting jag visste fanns innan. Men så såg jag den och jag bara, men alltså det här är ju den perfekta julklappen till typ vem som helst. Vem älskar inte massage? Vem gillar inte liksom att typ lägga sig på soffan en kväll och bara chilla och sen samtidigt kunna få massage? Hur grymt? Så som sagt, det här är typ också den perfekta julklappen att ge till precis vem som helst. Och nästa sak är också någonting som jag hittade när jag googlade. Och det är ett stormglas, eller så kallad typ vädervarnare. Jag vet inte exakt hur den här funkar, men den ska typ indikera på när det blir oväder ute. Vilket hade varit sjukt häftigt att se om den faktiskt funkar. Jag vet inte, men förmodligen eftersom att de säljer den så borde den ju funka. Och det hade ju varit faktiskt ganska häftigt. Så det är också ett tips på en julklapp som man skulle kunna ge iväg till typ vem som helst det också. Och nästa tips, filt med armar. Det här är ju typ
en för stor morgonrock kan man ju typ säga. Nej, men det är som en filt som du liksom trär i dina armar i. Och sen så kan du sitta där med mobilen, läsa bok eller göra vad du vill. Så slipper du liksom... För annars när du har en filt på dig så får du ju ingenting på dina armar. Och har du till exempel kortarmar eller liknande på dig, så sitter man ändå och fryser trots att man sitter under filten. Så då är det så himla smidigt när man bara kan trä in armarna i filten. Så blir det som en morgonrock fast typ bakvänd kan man ju säga. Ja. En sak som jag tror många kommer att uppskatta om de får... Dock lite dyrare, men en robotdammsugare. Alltså jag hade ju dött för en robotdammsugare. Speciellt när vi har en liten vovve hemma som älskar att vara på vår uteplats och älskar att dra in löv. Så det ligger ju löv, alltså det ligger konstant lövbitar i vår lägenhet på golvet. Det har varit smidigt att bara klicka igång den. Alltså snälla att jag behöver en sån i mitt liv. Så oavsett vem man ger den här så borde de bli väldigt glada. Alltså det hade ju underlättat så mycket, jag måste inte skaffa mig en robotdammsugare typ nu. Och någonting lite mer personligt, ett namnhalsband. Kanske att du ger det till din mamma, eller till din pappa, mormor eller morfar eller liknande. Det finns ju så himla mycket att välja på. Tror jag hade uppskattats väldigt mycket. Sen har vi en till, ytterligare en till lite personlig julklapp. En skärbräda med ingraverat namn. Till exempel där det står mästerkocken Rebecca eller liknande. Hur nice? Nej, men min syrra fick en sån här i studentpresent och ända sedan dess så har ju jag alltså typ drömt om att ha en sån här skärbräda. Den var så fin. Och som ni ser på bilden, det är typ en sån här som jag menar. Så det här tror jag är en väldigt uppskattad julklapp också. Alla behöver vi väl en skärbräda i vårt kök. Och varför inte ha en fin när man ändå håller på? Och som jag började dagens video med, ett väldoftande hem, då har vi även doftpinnar. Kan man kombinera med rumsprayen, kanske att man tar det i samma doft eller liknande. Doftpinnarna ger ju en doft hela tiden, medan rumsprayen som jag nämnde innan ger doft just, just i den stunden och lite efter liksom. Sen försvinner ju den. Och vi har doftpinnar i vår hall, så varenda gång vi kommer in innanför dörren så luktar det så himla gott. Så är det också någonting som man typ kan ge bort till vem som helst i julklapp. En kokbok, perfekta tipset för den som älskar att laga mat. En massageborste till hårbotten, är också väldigt poppis för tillfället. Det är ju sånt som man använder inne i duschen. Så när man liksom har schamponerat in hårbotten, eller håret, så tar man den liksom och gnugga i hårbotten. Jätteskönt verkligen, så den tror jag absolut kommer att uppskattas. Och det här är faktiskt också ett väldigt bra tips. Om personen till exempel samlar på en viss kollektion av till exempel några glas eller någon servis eller liknande. Och kolla om det är någonting som de behöver komplettera där. Det är saker som kanske inte är jättekul att köpa själv. Men som man uppskattar väldigt mycket att få. Eftersom att man då kommer lite längre fram i sin samling av kollektionen. Och det här är väl lite av en utfyllnad sak kanske. Man kan köpa någon god choklad. För vem tycker inte om choklad? Så finns det ju sådana som man kan beställa där man skriver till exempel namnet på personen. Eller man kan skriva något fint budskap. Eller kanske varför inte god jul eller gott nytt år eller liknande. Om man ska ge det i julklapp. Ja. Och alla har vi väl varit där. Man står och hackar löken. Tårarna rinner och man bara så här vill att det ska vara över. Då kan man köpa en lökhackare till personen. Man lägger ner hela löken och sen så drar man i ett snöre oftast. Och så hackar den löken, alltså hur smidigt. Det här är typ också någonting som jag känner att jag måste införskaffa mig. Varför kommer jag inte på att önska mig sånt här julklapp? Och någonting som är väldigt fint att ge bort. Jag älskar ju liksom att personifiera, heter det så? Julklappar, att man liksom graverar in med namn eller liknande. Många tycker ju om vin där ute, jag förstår inte varför, för vin är jätteäckligt. Eller så har jag helt enkelt bara smakat fel sorts vin, så det är därför jag tycker det är äckligt. Men många tycker ju om vin i alla fall. Så då finns det så man kan köpa en vinflaska som ligger i en graverad liten box. Så det kan man ju ge till någon vinälskare där ute till exempel. Och en fotobok. Det kan du ju ge till kanske någon familjemedlem på, ja, jag vet inte, semesterminnen. Eller ge till pojkvännen, flickvännen på alla era år tillsammans. Eller senaste året tillsammans. Och kanske göra det kontinuerligt varje jul. Nej, men ja, man kan ju ge det också till typ vem som helst. Eller till sin syrra, till, ja, till sig själv typ. Nej, men, alltså du kan ju göra det till vem som helst i princip. En fotobok med lite personliga bilder i till exempel.
Och nästa tips, presentkort i en klädbutik. Alla behöver vi väl nya kläder ibland. Kanske att man behöver lite nya byxor. Kanske att man behöver köpa nya underkläder. Strumpor går sönder konstant för mig. Så då är det perfekt att man till exempel då kan ge bort ett presentkort på en klädbutik. H&M, Cubus, Gina. Och nästa tips är till den kanske lite mer organiserade personen. Och det är då en markmaskin eller så här typ etikettskrivare. Supersmidigt att ha och markera saker i till exempel köket. Det har jag själv gjort, jag införskaffade en sån för lite sedan. Och så himla smidigt när man väl ska åka iväg och handla. Så ser man att burken med havregryn slut, då vet man att man ska fylla på det till exempel. Så ja, etikettskrivare eller markmaskin är supersmidigt. Och kanske lite mer för den personen som är lite mer organiserad. Och här kanske är en lite onödig sak, men som jag tyckte var väldigt smidig i alla fall. En smetfördelare med visp. Mm. Sen har vi för de som tycker om att pussla, så har vi pussel med eget motiv. Kanske att man då gör ett pussel på personens husdjur, på personen själv möjligtvis. På någon rolig händelse eller typ vad som helst egentligen. Något personligt motiv bara helt enkelt. Och en till personlig grej är en årskalender med personliga bilder. Även där kan du lägga in bilder, till exempel om du känner någon som, eller om den personen känner någon som fyller år i februari. Kanske lägga in en bild på den i februari. Och som sagt också en julklapp som man kan ge bort till typ vem som helst, eftersom att man kan göra det så himla personligt. Och nästa tips är en aromalampa och smältvax. Det här är ju någonting som, alltså jag är så glad för att jag köpte detta. Jag har köpt sånt smältvax som doftar äppel och kanel. Och smältvax är en helt annan grej än ett doftljus. Det är liksom en helt annan nivå av doft som det avger. I alla fall de smältvaxen som jag har testat. Det doftar så otroligt gott i hela lägenheten när man har gjort det. Och eftersom att jag har just äppel och kanel så luktar det ju typ nybakad äppelpaj varenda gång jag sätter igång den där. Så det är verkligen någonting som jag rekommenderar. Och där kan man ju köpa då den där aromalampan och sen köpa lite smältvax i olika till exempel dofter eller så till. Och ett annat tips är att man kan köpa en korg, eller göra en korg och lägga i lite godsaker och sånt som man vet att personen gillar. Till exempel någon god kaffe, kanske någon lyxigare kaffe, kanske någon god te om personen tycker om det, lite godis, några praliner eller liksom, bara fylla på med godsaker. Superbra tips som man också kan ge iväg till typ vem som helst eller bara liksom som en kompletteringsgrej. Ett lite dyrare tips, men en polaroidkamera. Superkul att kunna ge iväg så att personen liksom kan... Det är en sån kamera som man tar bild och sen så skrivs det ut bilden direkt. Vilket jag tycker är väldigt häftigt. Så superkul att kunna ge iväg och kanske ta lite fina bilder på julafton när ni är tillsammans. Och massa off-kudde. Också ett superbra tips att ge iväg till någon som kanske är lite stel i nacken. Känner att de behöver liksom massera upp nacken lite grann. Kanske perfekt till typ pappa eller mamma, mormor eller morfar. Men även yngre personer. Jag älskar ju massagekudde. Vi har typ en massagekudde eller sånt som man liksom hänger runt nacken. Och sen håller man i här liksom, så masserar den nacken. Så himla skönt. Så finns det ju sådana med värmer i också. Så tips. Och någonting som kanske påminner lite om det som jag sa tidigare. Men just en julkorg med, eller liksom typ en ask kan man ju också göra. Och sen så dela upp den i olika fack liksom. Och fylla med personens favoritgodis. Också som en så här liten kompletteringsgrej som personen kommer att uppskatta väldigt mycket. För vem tycker inte om godis? Och speciellt om det är sina just favoritgodisar. Och nästa tips är ett multiverktyg. Det finns ju sådana multiverktyg som man kan sätta på typ nyckelringen eller liknande. Jättesmidigt att ha med sig. Superbra sak att ge iväg. Det finns ju liksom skruvmejsel och allt möjligt på det där multiverktyget. Så ja, men en kanongrej att kanske ge iväg till pappa eller liknande. Nu har vi inte många saker kvar. Vi har en vevradio. Kanske inte jättekul grej att ge iväg, men så himla bra att ha den dagen om nöden skulle vara framme eller liknande. Man vet ju aldrig, nu hoppas jag verkligen inte att det händer, men det finns ju faktiskt risk att det blir till exempel krig i även Sverige.
eller att Ryssland skulle komma in och bombardera oss. Nej men alltså, nu ska man inte skämta om sånt, men alltså det finns ju underliga människor i denna värld. Så man vet ju aldrig. Webradio är ju supersmidigt att ha så att man kan hålla sig uppdaterad om läget. Det finns ju även de som man kan ladda sin mobil i, så man kan få ficklampa och så vidare. Så en jättebra sak faktiskt att ge iväg som en julklapp. Och någonting som alla borde införskaffa och faktiskt ha hemma. Och nu är vi framme vid sista tipset. Och det är faktiskt ett bra ett. Det är en fin brandsläckare. Eller varför inte en fin brandfilt. Det är också någonting som är väldigt bra att ha hemma. För om nöden skulle vara framme så är det jobbigt om du inte har den där brandsläckaren hemma. Eller om du skulle börja brinna själv av någon anledning, så är det också jobbigt om du inte har den där brandfilten som någon kan hjälpa dig faktiskt och överleva med. Och då finns det ju superfina som man faktiskt kan ha hemma som lite design. Så man slipper ha den där röda, kanske inte jätteattraktiva brandsläckaren till exempel. Utan det finns ju faktiskt finare som man kan köpa och ha hemma som ett litet designobjekt eller vad man ska säga. Men hörni, det var allting för dagens video. Hoppas att du har gillat den. Och hoppas också att du kanske har fått lite tips på vad du kan köpa till dina nära och kära där hemma nu i jul. Men har du gillat dagens video, glöm inte att trycka på tummen upp. Glöm inte heller att trycka i prenumerera-knappen för att inte missa kommande videos. Så får ni ha det så himla bra så länge. Hoppas inte att ni har stört alldeles för mycket på min röst i dagens video, för att den har varit kaos. Men som sagt, ni får ha det så himla bra så länge, så syns vi snart igen i en ny video. Hejdå!